Hej Sam, i dagens video hade jag tänkt visa hur jag målade de här somriga körsbärsnaglarna. Så då sätter vi igång. Jag börjar med att hålla på att vaslack på alla naglar för att skydda dem och för att få designen att hålla längre. Sen tar jag en tejpbit som jag har klippt i en rundad form och lägger den längst ner på nageln och sen målar jag med ett vitt nagellack över det. Sen rör jag direkt bort tejpen innan nagellacket har hunnit torka för att få det att bli en fin kant. Och sen tar jag ett prickverktyg och lagar två prickar bredvid varandra så många gånger som jag tycker att det blir bra på nageln. Och sen tar jag en pensel som är doppad i svart nagellack och målar två streck till prickarna som sammankopplar dem. Sen tar jag ett grönt nagellack och målar löv uppe där de båda strecken möts. Sen tar jag igen ett prickverktyg och lagar en rad med prickar som följer den vita linjen. Och sen så tar jag en tandpetare och lagar små prickar runt om körsbären bara för att fylla ut utrymmet. Och sen tar jag vitt nagellack och lagar så att det ser ut så att, som att körsbären glänser. Och sen är det bara att tvätta bort det som råkar komma på sidan med en pensel doppat i nagellacksborttagningsmedel. Och till sist är det bara att måla på ett överlack för att du får designen fin och jämn och hålla länge. Så här gjorde jag alltså de här körsbärsnaglarna. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Hej då!